Echo-kursen börjar gå mot sitt slut. Vi lämnar Borna folkhögskola med stora utmaningar framför oss. Under kursen har vi lanserat Ung Vänsters nya kampanj och inlett arbetet med vårt nya organisatoriska projekt. Imorgon kommer vi åka hem till våra kamrater i klubben och distriktet med nya erfarenheter och kunskaper i ryggsäcken. De måste vi alla nu känna ett ansvar för att omsätta i praktisk handling. Det är nu som arbetet börjar på riktigt. Kamrater, sprängkraften i människor som organiserar sig går inte att överskatta. Vår kamp för ett annat samhälle handlar inte om små förändringar på ytan. Vi kräver inte en förändring som enbart innebär en något långsammare försämring. Vi har långt högre ambitioner än så. Vi har ett helt samhälle att omdana, ett klassamhälle att avskaffa och en könsmaktsordning att riva ner. Vi sätter tilliten till varandra och vet att ett förbund som håller ihop alltid kan förändra mer än vad som först verkar möjligt. Arbetet med att stärka vår organisation måste därför fortsätta. Vi behöver bli mer flexibla, kunna ta intryck av när den politiska situationen ändras och därmed ha förmågan att reagera snabbare på nya omständigheter för kampen. Vi behöver bli bättre på att hitta det som är relevant för unga på orter där just vi bor. Vi ska vara aktivisterna, tjejen som ordnar feministiskt självförsvar på sin fritidsgård och jobbarkompisen som ser till att alla är med i facket. Vi ska helt enkelt vara de som fixar det. Ung Vänster måste fortsätta att växa. Vår styrka och vår möjlighet till att förändra kräver att vi blir fler som kämpar tillsammans. För att fortsätta växa är det avgörande att vi når ut bredare. Ett bredare förbund är inget vi kan uppnå genom att vända oss inåt, utan ett bredare förbund kräver en bredare verksamhet. Vi måste helt enkelt finnas på plats i ungdomars vardag, på gymnasieskolornas yrkesprogram och i städernas förorter. För ett förbund som vill förändra samhället i grunden är det helt avgörande att vi har hela arbetarklassen med oss. Kamrater, när samhället förändras och arbetarrörelsens historiska segrar rullas tillbaka måste vi kunna ta intryck av vår samtid och utveckla de metoder med vilka kampen förs. Vi nöjer oss inte med vad de som pratar om arbetslösheten, som pratar om välfärden. Vi omvandlar våra krav till politisk praktik och går från ord till handling. I tider då högern stärker sitt grepp över samhällsutvecklingen ställs högre krav på oss. Nu tar vi nästa steg i den organisatoriska upprustningen. Precis som veckokursens paroll säger, ska vi vara de som organiserar, agerar och som gör politik. Långt från Bonas föreläsningssalar fortsätter överklassen vältra över kostnaderna för krisen på vanligt folk. Runt omkring i Europa ska allt räddas utom folket. Samtidigt som massarbetslösheten breder ut sig verkar det alltid finnas tillräckligt med pengar för att rädda banker och finansiella spekulanter. I krisens spår är det tydligt att vinster alltid är privata medan samhället ska stå för alla förluster. Kamrater, aldrig någonsin har det känts så viktigt att säga vad var det vi sa. När etablissemanget hävdade att EMU och euron skulle göra oss rikare sa vi att det var en ohållbar skrivbordsprodukt designad för att flytta makten över ekonomin till tjänstemän och teknokrater. I eliternas fåfänga försök att rädda euron är de beredda att sälja ut det mesta, till och med demokratin. Principen om att folket väljer sina företrädare sätts på undantag när Europas regeringar riskerar att påverkas av folkets protester. Den ekonomiska krisen kan inte lösas med mer av samma som orsakar den. Istället för expertvälde behövs det mer demokrati. Istället för privatiseringar är det helt avgörande att det vi äger gemensamt ökar. Istället för ökade vinster och spekulation krävs en ekonomisk politik som sätter folkets intresse först. Kamrater, nyliberalismen, den har nått vägs ände. I mitt
invigningstal i måndags konstaterade jag att vår feministiska offensiv måste fortsätta. Och det måste den göra så länge som könsmaktsordningen formar våra liv och skär genom varje del av vår vardag. Ung Vänster är Sveriges viktigaste feministiska kraft. Det är någonting vi ska bygga vidare på och utveckla. Vi måste vara de som lyfter in ett feministiskt perspektiv i en politisk debatt som allt för ofta saknar insikt om de strukturer som överordnar killar. Kamrater, därför vill jag säga något särskilt till alla er som går instruktörsutbildningen. Ni personifierar Ung Vänster när vi är som allra bäst. Ni är på riktigt hjältarna i vardagen. De som är det feministiska självförsvaret ger tjejer verktyg att försvara sig, ta plats och utmana vardagsrädslan. Tack för att ni finns och tack för allt det fantastiska ni kommer att bidra med till den feministiska kampen. Högerkanten i svensk politik. De borgerliga ungdomsförbunden tävlar med varandra om vem som hatar facket allra mest och om vem som kan gå längst i matchen om att föreslå den mest repressiva reformen. Den politiska journalistikens självutnämnda experter sätter likhetstecken mellan förnyelse och vandring högerut. Men för oss kan förnyelse aldrig handla om att släta ut oss själva. I konsensuspolitikens tidevarv vet vi att politik alltid handlar om motsättningar. Vi vet att det inte är en slump att vår trygghet sätts på undantag när Moderaterna levererar skattesänkningar till överklassen. Under veckokursen har vi konstaterat att vi tillhör generation otrygg. De som betalar priset för skattesänkningarna och rekordvinsterna med vår trygghet. På kampanjlanseringen och under föredrag har vi fått höra om otryggheten som breder ut sig på arbetsmarknaden. Om hur nedskärningarna slår mot våra rättigheter och om hur bostadsbristen biter sig fast. På höger verkar det som att ungdomsarbetslösheten beror på att ungdomar har lyxlöner och för mycket trygghet. De tycks tro att vi hellre sitter i soffan och spelar tv-spel än har ett jobb att gå till. Och förmodligen menar de också allvar med sina ungdomsrabatter, ungdomsgarantier och tramsprojekt som saknar all förankring i verkligheten. Men vi vet hur det egentligen ligger till. Vi ska trycka verkligheten i etablissemangets ansikte, för vi vägrar fortsätta vara generation otrygg. Förändring kommer aldrig automatiskt och en kampanj drivs inte framåt av sig själv. Imorgon går det bra att vila. Det är okej att sluta ögonen en stund på bussen eller tåget. Men sen bokar vi in det första bokbordet och genomför den första flygbladsutdelningen. Kamrater, vi har ingen tid att förlora. Nu kör vi! Några vars insatser för veckokursen förtjänas att lyftas fram lite extra. Jag pratar om våra funktionärer som medan vi lyssnar på intressanta föredrag ser till att lunchen är klar i tid och som säljer oss det kaffe vi alla behöver efter sena nätter i Coopen. Ett stort tack till er alla för era insatser. Utan er hade det inte varit möjligt. Imorgon är det dags att packa väskorna och städa ur sovsalarna. Men vi ses igen. I kampen för socialism och feminism finns vi alltid med varandra. Vi kan luta oss mot varandra när det känns tungt och tillsammans dela glädjen över segrar och framgångar. Tack allihopa för minnen för livet och för en fantastiskt bra veckokurs. Tack.